Hej, mina mumsiga snippor och stenhårda penisar. Nu var det ett tag sedan jag spelade in en video. Vilket är bra. Jag började ju min resa för ett tag sedan. En spirituell och andlig resa. Och den började ju för ett tag sedan. Och den började med att jag blev tillsammans med en tjej i Lidköping. Som hävdade att hon var schaman och vegan. Och direkt när vi började prata så insåg jag att jag hade, alltså så fort jag började prata med henne så insåg jag ju att jag hittade mig själv. För jag hade i så många år mått dåligt och inte förstått varför. Och när jag började prata med henne så jag hittade mig själv igen. Jag har alltid varit spirituellt lagd och hade samhället helt enkelt hade gjort mig, jag hade tappat bort mig själv. Min spiritualitet och min person var ju bara borta. Och den återupptäckte jag när jag träffade henne. Vilket jag är henne evigt tacksam för. Och den ledde ju till att jag slutade för ett år sedan att checka mina antidepressiva mediciner. Och jag mår fortfarande jättebra utan mina antidepressiva mediciner. Och det började över en resa. Hon var ju vegan. Och men det som rätt så fort gick upp för mig, det var det här med veganism och vegetarianism, eller vad man nu ska säga. Är man vegetarian eller vegan? Hennes budskap och de flestas budskap i grupper på Facebook var ju det att vi måste rena våra kroppar från tungmetaller och gifter. Det gick upp för mig rätt snabbt att, för de hävdade ju att vi måste rena våra kroppar från gifter och tungmetaller genom att äta vegetariankost eller vegankost. Vilket jag insåg, jag är väldigt intresserad av medicin. Alltså jag har läst väldigt mycket om allt möjligt, sjukvård, medicin, filosofi, psykologi. Och just den här grejen att vi ska äta grönkost för att rena våra kroppar är ju helt befängd. För att de här tungmetallerna är ju infogad i jorden som vi går på och lever på. Alla morötter och sallader och broccoli är ju liksom, växer ju i en jord som är för evigt infogad av dessa tungmetaller och gifter. Vi föds ju, rent biologiskt så föds vi ju
redan när vi är nykläckta bebisar så har vi ju i våra kroppar tungmetaller och gifter i arv från våra föräldrar. Och det kommer vi aldrig kunna undfly. Så just den här grejen att vi ska kunna äta nyttigt för att bli friska. På det sättet är ju helt befängd och felaktig. Hävdar man det så är man faktiskt väldigt okunnig om sin egen biologi och ja, alltså hur organismerna funkar på den här jorden där vi uppväxte. Och det sa jag, vilket fick väldigt ja, strunt samma. Men i alla fall, det var ingenting som ville höras på. Men det här startade ju en resa i mig själv, rent spirituellt. Och den har ju lett till att nu på sistone så har jag... Ursäkta, jag har druckit en läsk. Men faktiskt, Coca-Cola, det var väldigt god. Det var ett tag sedan jag drack en Coca-Cola faktiskt. Men i alla fall. Jag har nu på sistone... För jag slutade ju käka min antidepressiva medicin. För lite över ett år sedan. Och jag mår faktiskt väldigt mycket bättre utan den antidepressiva medicinen. Jag har även nu slutat käka min ADHD-medicin. För jag har alltid känt mig så här. Upp och ner, dusch, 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 dusch. Jag kan ju säga så här att nu när jag har slutat käka min ADHD-medicin så förefaller min vardag mer ljus. Vilket är lite märkligt. Det känns som om jag har tänt en till lampa. En till glödlampa i ett rum. Så fort jag slutade käka min ADHD-medicin så var det som om någon hade tänt en till 60-watts glödlampa i ett rum. Det blev lite ljusare. Och jag såg lite klarare. Samtidigt som jag insåg också att jag har ju levt ett rätt hårt liv faktiskt. Jag är uppväxt under omständigheter som ingen människa ska behöva växa upp under. Alltså jag fick väldigt mycket stryk av min morsa när jag var liten. Och det utvecklades till en... Och så blev jag ju... Jag blev utkastad när jag var 15-16 år. Så att jag har fått leva och klara mig själv sedan jag var 15-16 år gammal. Vilket ledde till att jag grep i varje halmstrå jag kunde för att må lite bättre. Vilket ledde till ett liv... ett hårt liv av kriminalitet och droger. Vilket inte alltid har varit så hälsosamt. Rent psykiskt.
Så hela min uppväxt, tonårstid, uppväxt och som ung vuxen så har jag genom läkare och mig själv förlitat mig på diverse mediciner för att bli hel. Vilket jag alltid har känt är fel. Det finns ingen tablett, det finns ingen medicin som gör en människa frisk, sund och hel. Utan och det är det som är så orättvist på något sätt, men ändå så nödvändigt. När man har fått det livet serverat, som jag till exempel har levt, så jag har varit tvungen att genomlida detta för att förstå att jag faktiskt duger och fungerar som den människan som jag faktiskt är. Utan yttre påverkan av tabletter och mediciner. Att jag faktiskt mår bättre att vara mig själv på ett nyktert sätt, ett omedicinerat sätt, än vad jag är som medicinerad. För det fick jag höra, för jag är ju 43 år gammal. Jag fick höra det för 24 år sedan, att ja, den här antidepressiva medicinen, eller då sa de inte antidepressivt, utan då sa de, det här lyckopillret ska du äta. Lyckopiller? Ja, det är lyckopiller. Men, ja, det heter ju egentligen antidepressiva. Men det här pillret ska du äta. Jaha, och det måste du äta livet ut. Annars kommer du aldrig klara dig. Jaha, okej. Okay. Det var ju helt fel. Och jag har ju gått med den känslan i 20 års tid. Att jag klarar mig inte utan de här medicinerna. Jag kommer dö, antagligen. Jag kommer gå under som människa om jag inte får den lilla tabletten varje dag. Eller flera stycken av de här tabletterna varje dag. Vilket var väldigt orättvist av läkaren att säga så. För det skapade ju en känsla i mig att jag duger inte som jag själv är. Det har jag fått lära mig själv. Och det har tagit 20 år. Helt i onödan. Istället för att jag kanske, alltså, jag hade önskat att jag hade fått möta Olaf Thies, till exempel. En psykoterapeut i Helsingborg. Han var helt fantastisk. Det var den första psykoterapeut jag pratade med. Och han hade en väldigt bra och adekvat utbildning i psykoterapi. Och han räddade ju mig i mångt och mycket genom att förklara på ett väldigt enkelt sätt för mig varför jag reagerade som jag gjorde och mådde som jag gjorde i vissa situationer som uppstod i mitt liv och i min vardag. Jag är han evigt tacksam. Han har ju räddat mig i mångt och mycket.
i den människa jag är idag. Han skapade ju mig. Han plockade ut mig. Den människan jag faktiskt är. Ur mitt trauma bara så. Plopp, och ställde mig så här. Den här människan är du. Åh, fan. Tack Olaf. Så det som har hänt nu på sistone, det är att jag efter ett år utan antidepressiv medicin mår bättre nu än vad jag någonsin har gjort. Och nu när jag har slutat med min ADHD-medicin. Jag har inte käkat ADHD-medicin på lite över en månad. Och jag ska säga så här. Okej, det är lite jobbigt. Jag är tröttare än vad jag borde vara kanske. Men jag känner mig jämnare i mig själv som människa. Och jag... Det kanske kommer dröja någon månad till innan jag känner mig riktigt så där okej. Men det är rätt så förståeligt egentligen. Ja. För när man käkar ADHD-medicin så fort man börjar äta den där medicinen så är det ungefär som att man glömmer bort. Alltså för jag har ju klarat mig hela livet egentligen utan ADHD-medicin. Jag började äta ADHD-medicin när jag var 35 år gammal. Och jag har ju klarat mig hela mitt liv utan ADHD-medicin. Men så fort jag började äta den medicinen så var det ungefär som om jag glömde bort hur jag hade hanterat mig själv åren innan. Och det har varit jobbigt att försöka. Det har varit jättesvårt att försöka hitta tillbaka till sig själv efter det. Jag kan säga så här, jag har tagit mycket droger som har läkt och maskerat min ADHD. Alla droger jag någonsin har tagit har varit i grund och botten ett sätt att självmedicinera min ADHD. Men ADHD-medicinen i sig har varit det värsta skit jag någonsin har tagit. På grund av att någonstans har den lilla terapeutiska dosen fått mig att glömma bort och maskera hur jag hanterade mig själv utan stimuli och medicin. Vilket är rätt så märkligt. Men det sköna är ju att jag hittar tillbaks till mig själv, till mitt eget ursprung. Och jag är väldigt övertygad om att jag om ett år kommer vara den bästa, fullaste människa jag... Ja, men ja, förstår ni vad jag menar? Jag kommer att vara på mig riktigt... Alltså, vara riktigt mig själv. Och det är den jag strävar efter att vara. Mitt bästa jag. Och jag kommer inte vara militant vegan eller militant
vegetarian, utan jag kommer att käka det jag tycker är gott att äta. Och jag kommer att resonera på det sätt som jag tycker är rätt och riktigt. Och ingen ska säga till mig vad jag ska äta och inte äta. Ingen ska säga till mig vad jag ska, hur jag ska medicinera mig själv. Eller vad jag ska, hur jag ska vara helt enkelt som människa. För att det är så skönt att hitta sig själv i sin egen spiritualitet och i min egen, alltså min schamanska resa är min egen. Och jag är stolt över mig själv och den människa jag är idag. För jag mår så mycket bättre än vad jag gjorde för 2 veckor sedan till exempel. Ja. För varje dag så får jag en insikt. Eller två. Omedicinerad. Det enda jag käkar idag, det är medicin för att kunna sova. För det är någonting jag aldrig heller har kunnat gjort. Sova. Det har jag inte kunnat gjort sen jag var fjortis. Och det är någonting som jag har. Ja, det är väl det sista. Och svåraste jag kommer kunna göra. Det är att sluta med medicin och sova. Men det får vi också se hur det blir. Så jag kommer försöka i alla fall. Uppdatering var det här. Puss och kram.